God morgon internet! Den här morgonen tänkte jag att en sak idag skulle handla om en riktigt god gammal vän. Vår älskade och hatade e-mail. Jag tror alla håller med va? E-mail, superpraktiskt, jättejobbigt. Och Google, ni vet, de har ju varit ute på en, en quest får vi väl nästan kalla det, under många år att försöka återuppfinna e-mailen. Många av oss använder ju Gmail som klient men några no, av oss kanske också kommer ihåg att Google vid ett tillfälle lanserade någonting som man kallade för Google Wave. Som var en idé om hur man skulle här på riktigt modernisera mailen. Eller rättare sagt, modernisera den funktionen som mailen har. Och där gick man ju alldeles för långt. Ni minns, vi blev helt avklippta ifrån, från, man kunde bara maila till, eller maila, man kunde bara arbeta med waves tillsammans med andra som fanns på wave och sådär. Och det projektet blev ju nerlagt ifrån Google, överfört till Open Source eh, under namnet Apache Wave. Eh, alltså Apache Foundation, de, de tog över det. Eh, och nu den 15 januari så la man ner Apache Wave också. Så att precis nu kan man säga att, att Wave, Waves saga är helt över. Och då är det ju ganska lämpligt att Google nu gör en ny framstöt för att försöka revolutionera mailen igen. Den här gången kommer man från ett, ett helt annat håll. Den här gången så handlar det om egentligen en, en utökning av det här med html i mail. Alltså ni vet att man kan numera då få bilder och, och olika typsnitt och ja, ett mail kan se ut ungefär som en, en webbsida. Um, och Ni som inte har varit med så länge, ni minns inte vilket ramaskri det var ifrån internetskäggen när den här aperta idén dök upp att man skulle kunna ha annat än bara text i mail. Och jag kan villigt erkänna att jag själv i någon mån tillhör de puritanerna. Jag tycker att det är något speciellt med, med mail som bara får lov att vara. Anyway. Nu är det så här att, att Google har sedan ungefär två år tillbaka ett ramverk, får vi kalla det, som heter AMP Advanced Mobile Pages. Och det är någonting som Google plockade fram i all hast när Facebook började med sina instant articles och så, här. så. En version, kan vi säga, av traditionell webb men som är optimerad för att funka i mobilen. Så att det är väldigt snabbladdat. Det är mycket så här den laddar på förhand och det är väldigt anpassat för att vara snabbt och effektivt och fungerande i mobilen. Nu har Google då haft en, en stor utvecklarkonferens runt AMP, AMP, Advanced Mobile Pages i Amsterdam tror jag det var. Och då har man lanserat en massa nyheter. Den första nyheten som kom det var att man bygger ut det här ramverket AMP med fler funktioner för, kan säga att de, de är riktade mot att du ska kunna bygga stories. Man kallar det för AMP eller AMP-stories. Och Det är ungefär som stories i, i Instagram eller stories i Snapchat där allting började egentligen. Alltså stora tydliga blaffor så som du kan bläddra igenom på olika sätt och scrolla igenom på olika sätt som är väldigt anpassade för det, det mobila formatet. Nu kommer det alltså AMP-stories och det är, som jag sa, det är ett, ett ramverk inom ramverket. Alltså ett antal funktioner i det här ramverket AMP som man då kan använda för att bygga AMP-stories. Och Det tänker Google då implementera i sökresultat till exempel och det kan man redan idag se om man gör vissa sökningar. Jag kan posta lite länkar. Eh, där, där man helt enkelt istället för det traditionella sökresultatet får, får det i story format, Så att man kan bläddra eh, ungefär som det gör på Instagram då. Kopplingen till mail då, det är att, att igår så berättade eh, Google också att man kommer att starta amp for mail så att det kommer att komma ut en, en utvecklar-preview här för, för Gmail där man kan se det här i action. Men poängen är alltså att du ska kunna bädda in hela, hela Amp ramverket ska du kunna använda i din, din mailklient också. Och Det betyder till exempel att du kommer att kunna ha stories i mail men du kommer också kunna ha ett, ett open source-sätt för folk att, att svara på en inbjudan eller bläddra i en karta eller <kör> skicka en kommentar. Alltså alla de interaktiva elementen som du kan bädda in på en Amp-webbsida, kan du också bädda in i ett mail då. Och det känns kanske inte som en stor förändring men det är en ganska så stor och väsentlig idé i det här. En del av, igen, de här gamla internetskäggen de är naturligtvis rasande och vansinniga och säger att det här är den värsta idén någonsin för att mailen ska vara ska man säga, enkelriktade och self-contained. De ska liksom sköta sig själv medan andra tycker att nej men det här är väl ett spännande sätt. Jag tillhör nog det lägret som tycker att det är spännande. Sen får vi se vad hände det händer. Det fina med AMP är att hela, hela ramverket är open source så att det är inte bara Google då som kan bygga en mailklient som hanterar det här utan det kommer alla att kunna göra. Men det här ligger en bit in i framtiden innan vi kan se det här. Så jag tänkte att vi istället bara skulle fundera lite grann på mailen kan vi inte hjälpas åt under dagen här nu och, och tipsa varandra om vårt bästa sätt att hantera mailmonstret. Själv kör jag någonting som heter Inbox Zero där jag varje natt innan jag går och lägger mig försöker se till att det är tomt i inboxen. Lyckas jag alltid? Mm -mm, inte alls. För det är verkligen ett monster det där mailen. Men vi hjälps åt att tipsa lite grann och berätta våra bästa mailhistorier. Och så ses vi imorgon igen. Det här var En sak idag, nummer idag ska vi säga här, nummer 147. och Det är jag och Jakob Jardenberg som gör det här tillsammans med Bredband2 och kontenter. Bredband2 är internetoperatören som, som lyssnar när andra snackar och som hjälper till att sprida det här samtalet runt, runt En sak idag. De gillar internet precis som jag. Och Contenter det är översättare och, och moderna marknadsförare som skapar innehåll särskilt för internet. Och de hjälper till här att under förmiddagen lägga textremsor på en sak idag så att vi får både svensk och engelsk text. Klart vid lunch ungefär, jättebra grej. Tusen tack till Bredband2 och tusen tack till alla er och så kör vi ett, ett litet mailrace idag. Låt oss prata om mailen och så ses vi imorgon igen.